Men, ja, nej, det är jättekonstigt. Kan det vara så? Nej, klart inte kan. Nej, men det vi sitter och säger nu, att det är faktiskt förutbestämt. Bara det att det vet vi inte om. Så vi upplever det som att vi har en egen fri vilja, men det har vi inte. Det är förutbestämt att jag ska säga det här precis just nu. Och så gör jag det. Och uppfyller alla krav. Ja, men då skulle det inte spela någon roll att man anstränger sig här på jorden överhuvudtaget, för att det är ju redan förutbestämt det som ska hända. Ja, visst. Nej, det spelar absolut ingen roll. Gud, vad skönt det ska vara. Då slapp man ju bry sig med. Visst. Det kanske man skulle. Ge fan i allt. Man ser din enorma mage. Nej. Att man gör. Ja, till att börja med att man lever vidare efter döden, så att säga. Jag tror inte att själen lever vidare efter döden. Och följaktligen tror jag inte heller att medium kan prata med sådana döda. Men skälet till att jag inte tror på detta, det är ju att det finns inga goda skäl att tro på det. Alltså, det finns ingenting som talar för att det skulle vara så. Det finns väldigt mycket som talar för att det inte skulle vara så. After 100 meters, turn right, then take the second left. It's like turning on a radio. It's like a mobile phone. You know, some days it's really clear and everything works, and other days it's not so clear. Terry Evans, född i England, numera bosatt i Sverige. Han kallas ibland för Sveriges främsta medium. Han håller slutsålda storseanser och driver fullbokade utbildningar i mediumskap. Att lära sig tala med de döda. You have reached your destination. From now on, you're on your own. Men han har också blivit kallad för en cynisk bluff och kritiseras ofta för att läsa av sina klienter, så kallad cold reading. De besökte honom på kursgården i Fanthyttan för en liten pratstund. There is something that continues beyond the known intellect. And it's, but the reason I believe it, can I tell you why? I feel it. The problem with people is that they, when they get information from a medium, they think that they've got to put it into a context or so that they understand straight away. It doesn't. Often I say to people, check it out when you go home. What makes it so difficult to prove what I do? You know, what could be proof for you might not be proof for Johan. I had a little bit of fun with you when you walked in, and I started talking to you before you even opened your mouth about your, you know, the spiritual experiences or psychic experiences you had, have had, and you didn't know where that information came from. No. And you hadn't said a word to me. You'd come into this room thinking, I'm not going to tell that guy anything. And I just started to play. That's when I, with Johan, I just for fun, I said, how's the bad tooth? You know, that's a specific fact. Both of them, both cases. And neither one of you denied it. But we didn't confirm it either. Yeah. A lot of people accuse me of cold reading. I can do this with my eyes closed when you're not even looking at me. But how can I read someone's name in cold reading? It's not possible. It's not possible. Could you say something about us right here and right now that would take us one step closer to a firm belief? Sorry, I'm not going to do that. Why not? I could jump into the, yeah, I've got to prove these guys. I've got to prove to all these viewers outside. I could do, but I'm not going to. I told you before the interview, I'm not going to do that. Because as soon as I fall into the trap of proving myself, then I no longer believe in what I do. I just do things that people can't put into boxes yet. Most people, they don't experience these kind of things. One second. Your grandfather, Morfast, did in his life.
you recognize an older man, I think it's your grandfather, Morpha, being on the other side? I can. Would you like to hear from him? Would you like me to give you some information about him? Yes. Are you sure? Yes, I am. He tells me here that you weren't able to say goodbye to him. You can say, I want you to just say yes or no. Yeah. But this grandfather, Morpha, he's the one that has been inspiring you, especially these last 5 years. But before your grandfather passed, he did have problems with his lungs. His lungs didn't last long enough for him to live. Do you understand that? Also, if you check out your family history, you will find that there was a man there who took his own life. I didn't know that. No, check it out. And he's going to say something to you. Alcohol never helped anyone. And within a few weeks, say happy birthday to your mother. Breathtaking. Do you understand? Within 3 weeks. And by the way, I don't know if it's Birgit or Birgitta. Gitta. Do you understand? Yes. Because that's what Morpha's saying. Stämde något av det han sa då? Ja, det var ju fantastiskt. Var det det? Ja, det var. Jag fattar ingenting. Han, helt plötsligt bara säger han Birgitta och Gitta. Var kommer det ifrån? Alltså det... Hon heter verkligen Birgitta? Ja, hon kallas för Gitta. Och när fyller hon år då? Va? När fyller hon år? Om några veckor. Som han sa? Som han sa, ja. Jo, alltså det är ju så att säga imponerande. Jag vet inte hur han gör det. Men å andra sidan, det är mycket som jag inte vet hur det fungerar. Om jag går till en föreställning och ser en trollkonstnär som sågar itu en kvinna allt medan hon vinkar och ler åt publiken, så vet jag inte hur det går till heller. Men jag tror liksom ändå inte att trollkonstnären bryter mot några kända naturlagar när han gör detta. Utan jag tror att det är ett trick, även om jag inte vet hur det fungerar. How could I give you your mama? I was talking about giving names, didn't I? And I watched you looking at me. Can he really? Did you really know that I was coming here? I knew that he was bringing a person with them, but I didn't know anything about who you were. I didn't have time to check you out. Vilket antyder att han faktiskt visste att han egentligen hade kunnat kolla honom. Jag vet inte om han visste hans fullständiga namn. Jag menar, det är ju lätt att googla på personer och så vidare och få reda på oerhört mycket. Alltså det enda Terry visste om oss, det var mitt fullständiga namn och att jag tillsammans med min kollega som heter Daniel skulle komma och göra en intervju med honom. Men kan man ta reda på Daniels mammas namn och när hon fyller år med hjälp av de knapphändiga uppgifterna? Ja, lätt. Du gör en enkel Google-sökning och då får du, i de träffarna man får fram på ditt namn, så får man med en Daniel, och det är Daniel Kristiansson då. Och vet du väl det, och att han bor i Växjö, vilket du också får fram ganska enkelt. Går du då in och gör en sökning på till exempel birthday.se och finner då att det finns 20 personer som heter Kristiansson i efternamn. Och ser man rent till Daniels ålder, så kan vi använda utslutningsprincipen på den. Men för att komma till pudens kärna, så att säga då, så får du gå via det traditionella och väl fungerande och synnerligen offentliga folkbokföringsregistret, där du kan ställa en fråga via telefon eller gå in på närmsta skattekontor och till exempel fråga om Daniels föräldrar, och får du fram uppgifterna utan att behöva motivera varför. Som privatperson eller som företagare spelar absolut ingen roll. Bara för att man kan göra en plastblomma så betyder det ju inte att alla andra blommor är oäkta.
eller hur? I och för sig, om man ska ge honom lite cred. Men kolla här. Alla de här punkterna rabblade upp, det är 26 stycken. Mm. Två av dem stämde. Två av dem stämmer ganska bra, ja. Och det var de som handlade om din mamma. Ja. Två av 26 punkter, det är inget högt ratio. Nej, det är det inte. Och det tyder också, anser jag, på att han inte har sökt informationen. Utan han har fått information. För att jag ska tro att det är något paranormalt, så får han liksom låta sig utsättas för ett vetenskapligt test. Skulle terrorera när vi var där, då hade han ju faktiskt kunnat plocka fram så mycket mer information. Han hade kunnat gå till folkbokföringen och plocka fram allt om mamma, allt om pappa, allt om mina släktingar och briljera ordentligt. Nu gör han inte det. Han får två punkter att stämma riktigt bra. Han har inte sökt informationen. Jag tror han har fått den. Och då har han fått den ifrån? Ja, det är det som skulle kunna vara den andra sidan då. Det är lite naivt att tro på fenomen som man gång på gång kan visa faktiskt inte förekommer. Nej, men alltså jag håller ju med. Det är ju skitkorkat att tro på någonting som man inte kan väga och mäta. Liksom. Eller hur? Men samtidigt då så ringer man upp ett medium som vi gjorde som påstår sig kunna hitta borttappade saker via telefon. Vilket ju till att börja med är helt... Och så gör hon det. Så hittar hon de här borttappade sakerna. Alltså man blir så knäpp i huvudet. Så att man... Och då kan man ju undra, om det funkar att hitta borttappade saker via telefon, finns det då några fenomen där ute som inte gör det? Anala vardag. Så kan vi inte prata utan att det hela tiden dyker upp bilder, intryck, även känslointryck. Problemet för de flesta av oss är att vi inte är uppmärksamma på de här intrycken, utan de bara passerar, vi så vana vid dem. Så vi hoppar över dem. Vi noterar dem inte, vi registrerar dem inte, men de finns där. Vi kan nästan inte lyssna eller delta i någonting utan att dessa bilder och intryck och känslor och tankar kommer upp inom oss. Och det kan ju vara så att vi vet ju väldigt lite om vad medvetande egentligen är. Om det är så att våra medvetanden fungerar på det här sättet och att många av de här fenomenen har att göra med att det sker inte en överföring härifrån till dit, alltså så, utan det kanske går upp så här, via en högre nivå, kanske en annan dimension, där vi alla på något sätt är sammankopplade, då är det ju väldigt svårt för oss att forska om det här och att utveckla metoder för att utforska det. Jag tror att vårt medvetande är mycket större än vår hjärna. Och att vi kan flytta vårt medvetande. Alltså vi kan aktivera vårt medvetande på en annan plats. Och om vi då kan stilla oss från sinnesintryck så kan vi fånga upp det som händer på en annan plats. Clairvoyance, alltså att på något sätt uppfatta som om jag befann mig på en helt annan plats än där jag faktiskt befinner mig. Men jag uppfattar lika klart och tydligt som jag kanske ser eller hör, som om jag vore där, fast jag faktiskt sitter här. Det här är enormt militärt stort intresse. Och det har ju också visat sig, militären i det gamla Sovjetväldet var mycket intresserad av sånt här och höll på med forskning om det. Den forskning som ryssarna ägnade sig åt skulle man väl närmast kunna kalla för synskt spionage. Militär information som spionsatelliterna inte kunde få fram om västmakterna. Den informationen fick man fram genom tränade clairvoyanta medier. Och när rykten om den forskningen nådde väst så började man inse att oj, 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 här kanske vi ligger i underläge. Nu måste vi satsa. Den amerikanska försvarsmakten blev så nervös att de 1973 startade ett motprojekt som slutligen kom att heta The Stargate Project. Under 23 år lät DIA träna upp 19 medialt begåvade personer som skulle spionera tillbaka på ryssarna med hjälp av remote viewing, fjärrsyn. En av dessa synska spioner heter Lynn Buchanan. The reason all of this started was because of a defector from Russia named Pinkovsky, who brought some documents showing that the Russians were stealing our top secret information through
remote viewing. And so the United States said, well, if Russia has it and it's this good, we had better do it ourselves. What was best for the nation? It was a classified project. It allowed us basically to collect any information that could not be collected by some other means. A spy in the sky satellite would watch the activity around a building, but we could tell you what was going on inside. En av de som presterade de mest dramatiska positiva resultaten var Lynns kollega Joe McMonigal. För att nu konkretisera kanske jag kan ta ett exempel, alltså, så man förstår hur häftigt det här kan vara. Amerikanska spionsatelliter hade hittat en enorm byggnad uppe i norra Sibirien nära ishavet. Och sen så någon väg som ledde dit. Och så kunde de, varje gång de flög över med sin spionsatellit, kunde de se lastbilar på väg dit och från. Men de hade inte en blekaste aning, vad händer inne i den här byggnaden? Och då gjorde de så här att de skrev ner de geografiska koordinaterna, longitud och latitud, två siffror, på en papperslapp. Lade den i ett kuvert, slickade igen, stängde kuvert och lämnade det till den här Joe McMonagall. Och frågan, se om du kan ta reda på vad som händer på den här platsen. Berätta vad som helst, något intryck du får, synintryck eller vad som helst, va? Så har han papper och penna fram sig, han ritar och beskriver. Så han sitter där och är uppmärksam på de här inre bilderna som kommer upp. Han beskriver då en stor sak i mitten, 10-15 meter i diameter. Det har någon slags uppbyggnad, högst upp någon torn och sådär. Och i slutändan så har han beskrivit en så stor ubåt som inte existerar, som då tydligen ryssarna håller på att konstruera. Och den är kärnvapenbestyckad. Han fick klart känsla av att det fanns kärnvapen, något farligt, alltså något radioaktivt och så vidare. Det visar sig att det här var det första tipset överhuvudtaget som Amerika fick, att en sån här stor kärnvapenbestyckad ubåt konstruerades i Sovjetunionen. Och den ensam skulle kunna totalt tippa hela maktbalansen mellan öst och väst. Alltså en central betydelse för hela säkerheten på planeten. Remote viewing är jag väldigt skeptiskt inställd till. Jag har väldigt svårt för att föreställa mig någon liksom signalmodell som skulle kunna ge en förmågan att titta in i byggnader och avläsa brev som ligger på den här byggnaden och sådana saker. Med att den amerikanska senaten avsatte 25 miljoner dollar under 23 år till ett projekt som ligger långt bortom vetenskaplig norm. Relativt sett så var ju småsmulor. Att satsa 25 miljoner dollar under 23 år på några tjänstemän som bara jobbar med penna och papper, det är oerhört mycket pengar. Torbjörn Sassersson, en svensk remote viewer som intresserat sig för fenomenet under flera år och som till och med håller kurser i ämnet. Beviset för att fungera det kan vi se i det faktum att kongressen finansierade det här projektet varenda år i 23 år. Man testade dessa remote viewers en gång per år, och om de levererade bra resultat så fick de pengarna ett år till. Jag har testat remote viewing så många gånger nu, och jag har blivit förvånad så många gånger, så att nu vet jag att det fungerar. Jag är fortfarande en amatör, tycker jag själv, men jag har fått tillräckligt bra resultat alldeles för många gånger för att jag ska kunna förneka att det fungerar. Remote viewing, alltså valet och övervintrat mumbo jumbo mest sådär. Lite dåliga försök som någon gjorde på 70-talet, och sen har det där överlevt och någon har försökt väcka liv i det igen, men det är ingen riktigt som tror på det. Övervintrad mambo jumbo. Killen, är han, vad har han på mig? Jag undrar jag liksom. Man kan ju säga vad som helst, men vad fan, vi måste ju förvalta forskningsmaterialet som vi har. Istället för att hela tiden säga att det finns inte, eller det visar ingenting. Jag menar, man kan tycka att om de har hållit på under så lång tid, de har fått så mycket pengar, de säger att de har positiva resultat, ja, men det är bara att visa upp det.
Forskningsmaterialet då från Stargate-projektet kan vem som helst köpa från CIA. Och det kommer på 11 CD-skivor. Det omfattar 89 000 sidor och bevisen finns där. Vad är det för typ av bevis som man plockar fram eller som man visar upp fram? Det är fotografier på mål, övningsmål till exempel, som man har gjort remote viewing på. Och då är det bara att jämföra beskrivningen med fotot. Och så ser man att beskrivningen överensstämmer med fotot. Det är ett solklart bevis. What do you say to the skeptics who claim that this is nothing but claptrap and flummery from end to end? I personally appreciate the debunkers because they keep quality control. That keeps the remote viewers from getting over into crazy things. A person has an open mind and they look at the work. They know, first of all, that it's a science. They learn that it's a science. They also learn that it's not perfect by any means. And they also learn there's something there. There really is something there. Vi frågade Lynn om han var beredd att göra ett test för oss. Han svarade: Oh, no. Frågan är varför? Tja, var Johan här som gör filmen om Paranormal. Ja, tjena. Tja. Hur är läget? Ja, det är bra, tack. Så vi tänkte fråga dig om du ville göra ett test för oss. Vad hade du tänkt göra med resultatet då? Ja, ta med dig filmen, förstås. Tänker du om det är dåligt då? Ja, visst. Alltså, du kan ju misslyckas, men det handlar lite om du tror på dig själv eller inte. Hur vågar du? Jo, men jag skulle vilja kunna testa. Det är väl dags att göra det nu. Jag har ju sagt nej ganska många gånger. Så att, jo, visst, vi kan pröva och se hur det går. Kul. Men hur ska vi lägga upp det då? Om vi kör då, så då gör man så här att man... Du väljer ett foto, vilket som helst som du hittar. Du ska ha ett foto på, som föreställer någonting väldigt tydligt som finns i verkligheten. Vi stoppar scrollningen någonstans bara och sen pekar vi på skärmen utan att egentligen titta. Då blir det slumpmässigt. Bara stanna där. Ta den. Okej, där har vi det. Ja, precis vad som helst. Sen så skriver du en slumpmässig kod på fotot någonstans i ett hörn. Stoppar fotot i ett kuvert, klistrar igen det och sen skriver du samma kod igen en gång till på utsidan av kuvertet. Okej, och sen bara så ska vi skicka koden på något sätt till dig sen? Ja, du bara mejlar koden. Och sen då kan du på något helt osannolikt sätt få fram vad bilden föreställer trots att du aldrig har... Mm. Det kan bli bra, men jag kan ändå missa. Jag tror att väldigt många människor som tror på övernaturliga paranormala fenomen, de tror på det för att de vill tro på det. Inte för att det finns goda skäl att tro på det. Och det är inte särskilt hederligt, skulle jag vilja säga. Under de 23 åren som Stargate-projektet drevs påstår man sig med hjälp av remote viewing bland annat har lyckats hitta gömda skuddmissiler och biologiska vapen under Kuwaitkriget. Man lokaliserade en kidnappad amerikansk marinofficer i Italien och ett kraschat sovjetiskt spionplan i Zaires djungler. Och man förutspådde när och var rymdstationen Skylab skulle krascha. Den 17 maj 1987 avfyrade ett irakiskt stridsflygplan två missiler mot fregatten USS Stark. En av försvarets remote viewers förutspådde attacken 48 timmar innan den genomfördes. Men varningen avfärdades och 37 marinsoldater omkom. ...1995 tillsatte CIA en undersökningskommission bestående av två ansedda professorer. Skeptiken Ray Hyman och den mindre skeptiska statistiken Jessica Utz. De fick uppdraget att utvärdera den information som remote viewing-spionerna levererade under Stargate-projektet. Både Utz och Hyman var överens om att forskningen hade genererat träffar som låg över vad man förväntar sig av slumpen. Men Hyman menade att den överväldigande mängden sessioner man genomförde genom åren faktiskt var missar. Och träffarna inget annat än kvalificerade gissningar. Regeringen valde att helt lägga ner projektet med motiveringen att
Resultaten är för opålitliga för att kunna utgöra någon militär nytta. Några veckor efter att Torbjörn fått koderna kom svaret. Bilden hade alltså legat försluten i ett kuvert 50 mil ifrån honom. Allt han fick var en slumpmässig kod som bara ska ge målet en unik identitet. Men vad fick han då fram? Naturligt. Objektet är en levande livsform. Djurlukt, hårigt, framträdande färg, rött, stämmer ju då inte. Framträdande karaktär på målobjekt, ögon, stirrande. Emotioner, tät känsla, varmt laddat, ansträngt, undertryckt stämning, och det är det ju. Framträdande objekt, kniv, något avkapat. Kontrollerat, inväntande, definitivt. Någon gör något emot någon annans vilja. Det kan man ju definitivt säga. Människa mot djur. Och där har vi också i bilden. Vi hade kunnat välja ett gem eller ett kylskåp. Ja, eller en lastbil, eller en unge, eller en blomma, eller frukter. Eller... Det finns ju ganska många bilder man kan välja som inte hade funkat på din beskrivning. Nu valde vi den här. Så lite konstigt kan ju till och med jag tycka att det är faktiskt. Okej. Jag förstår när jag ser bilden varför upplevelsen var som den var. Men jag har inte sett det här. Jag har känt mera. Jag tycker att det känns som en träff. Spontant. Men fast samtidigt, alltså 90% av bilden består ju av vatten. Det har du ju inte sett. Jag vill låta det vara osagt varför vi inte fick in vattnet. Jag tror inte att vi fick in. Men här står du, du har ju alltså fått in intryck av emotioner, av tät känsla. Det är varmt, laddat, ansträngt och det är en undertryckt stämning. Och det är tyst men inte fridfullt. Och det är självklart. Mm. För mig är det när jag ser den här bilden. Jag kan hålla med om det. Det är i och för sig några grejer som inte stämmer. Men essensen i det du skriver, alltså att det är människa mot djur eller djur mot människa då, och att det är tryckt stämning och inväntande, det är ganska starka grejer som tror jag får ganska många människor att undra hur du gör. Trolleri, trollera. Jag tror helt enkelt att vi tycker oss se att det här stämmer in på bilden har mer att göra med vår förmåga, vår hjärnas förmåga att se mönster där det liksom inte finns några mönster. Vi har en väldigt, vår hjärna har en stark förmåga att upptäcka orsakssamband och mönster i helt slumpmässiga skeenden. Och jag tror att det är det som kommer till uttryck här. Vi tycker oss se de här sambanden, men de finns inte. Ja, man måste ju vrida och vända på det för att det inte ska funka om man har den världsåskådningen. Men alltså sannolikheten att man från urvalet av ett oändligt antal bilder ska lyckas gissa att det föreställer människa mot djur, den är ganska liten, va? Eller? Ja, det är sant. Det var väl det mest imponerande kan jag tycka, det där med människa mot djur. Men en del saker som till exempel rött... Ja, det tycker vi ju faktiskt stämmer lite grann, för att vi tänker oss en stund in i framtiden då liksom vattnet kommer rödfärgas. Men vi hade ju tyckt att det hade stämt lika bra om han hade sagt blått eller grönt, för att vattnet är ju liksom blågrönt. Är påståendena tillräckligt abstrakta, och är bilden av en sån karaktär att man kan tolka in mycket i den, att det finns en framtid, att det finns ett förflutet som är implicerat av bilden till exempel, då kan man få de flesta abstrakta påståenden att stämma. Om målbilden egentligen hade varit ett äpple, hade då resultatet som vi lämnade in, hade det då också varit lika korrekt? Det är ju inte troligt. Nej, jag tror inte han har någon förmåga. Det finns ju, i så fall är han ju naturligtvis välkommen att visa den strikt vetenskapligt. Min uppgift är inte att hålla på att bevisa någonting, utan mer att visa att forskningen finns och att man kan ta del av den. Men vi kan också välja i Sverige att leva en liten skokartong där vi inte vet så mycket om vad som händer i resten av världen. Den amerikanske James Randi har utfäst en belöning till den som lyckas bevisa ett paranormalt fenomen. Prissumman ligger på nästan $1 miljon.
Randy är, kan man väl säga, professionell skeptiker. Han har vikt sitt liv åt att avslöja påstådda övernaturliga fenomen och han sågar alla som påstår sig ha mediala förmågor. Han menar att media borde sluta med sin propaganda för paranormalt mumbo jumbo. Because it is claptrap and flummery from end to end. They must take a rational point of view and they must introduce a skeptical point of view. I Nyköping bor Carina Landin, ett medium som specialiserat sig på psykometri, det vill säga förmågan att fånga upp information genom fysiska objekt. Carina har som första svensk fått genomgå ett preliminärtest i James Randys utmaning. Hon fick 20 dagböcker som tillhört avlidna personer och skulle genom att bara känna på dem avgöra om de tillhört en man eller kvinna. För att klara det här testet var hon tvungen att ha 16 rätt. Hon hade 12. Vi ville också testa Carina. För att testa Carina tog vi med oss två anknytning till avlidna personer. En brosch som tillhört Ellie Lydén och en träskulptur gjord av Sixten Berlin. Ingen närvarande visste någonting om de här personerna i förväg. Vi gav Carina broschen. Kuvert nummer 1, ja. Först känslan av att det är en ganska kort, smal kvinna. Känns nästan som hon dog med ett leende på läpparna. Jag får känslan att jag tycker hon soppa. Det känns som hon har ett fint hem. Det känns som det är sån gammalmodiga möbler. Jag får en känsla av att hon, att hennes ögonfärg nästan var grå. Jag är förvånad om hon var 90 år. Hon tyckte om rosor. Den här äldre kvinnan var rädd för djur. Stora djur. Hur gick det nu då? Ja, rent spontant så. Ja, hon blev ganska gammal och hon är rädd för stora djur och för hästar. Sen var det väl inget sådär som var klockrent. Det känns som det är en person som går klädd i byxor och röd rutig flanellskjorta. Det hade han. Snickarkläderna var viktigast. Ganska långa öron. Nej. Gissa på 4 bokstäver i förnamnet. Det stämmer inte. Det kan ha någonting med Eskilstuna eller göra. Eskil... Stuna. Ingen relation. Det känns som jag är i källaren under en villa. Du har ett pannrum. Ingen källare kan jag identifiera annat än min egen. Naxberg. Nej, det känner jag inte igen. Det skulle inte förvåna mig om man har eller har haft en mustasch. Men jag tror att den var ganska avhuggen så här. Han var noga med att klippa den. Nej, han hade ingen mustasch. Det var det värsta han visste.
tror du det berodde på nu då, att det gick så dåligt som det ändå gjorde förra gången? Jag tror det hade att på grund av flera orsaker. Bland annat att personen var inte med som ägde föremålet. Det tror jag är viktigt. Jag är rädd. Rädd för vad då? Jag har jättekrav på mig själv. Och då när jag vet att det spelas in, då det blir... Ja, det blir jobbigt. Vi kände att vi ändå ville ge Carina en chans till. Och den här gången helt på hennes egna villkor. Alltså att personen som äger föremålet Carina känner av själv är med på plats. Den här personen fick bli Katrin, vars mormor gick bort för några år sedan och som hon ärvt en ring av. Mm. Den här ringen. Och med alla förutsättningar på Carinas sida borde hon ju nu rimligt ta ganska många sanningar om Katrins mormor. Jag ser ett gult hus som är raspigt på ytan. Och på bägge sidorna om trappen så är det två vita pelare. Hon har ganska tätt sittande ögon. Hon har nästan lite päronformat ansikte. Och det konstiga är att det kommer in en annan kvinna också. Och hon är nästan precis tvärtom. Hon är lite mullig. Hur tycker du gick nu då för Carina? Jag tycker att det gick så där, måste jag säga. Det var inte mycket saker som stämde. Utan jag reagerade på det ljusgula huset med knagglig yttervägg och grusgång och trappa upp. Men det är inte så mycket mer. Jag måste säga att jag blev lite besviken. Mm-hmm. Då blev jag besviken. Varför har Carina fel gång efter annan när vi testar henne? Vi frågar en person som gjort en sittning hos Carina om vad det var som övertygade henne om att det inte är bluff alltsammans. Det var att saker som hon sa, ja, de visste inte jag, utan jag var tvungen att fråga min man och hans syster om det. Det var mycket som inte jag visste, men när de fick höra det så var det klockrent från deras sida. Och de tror ju inte på sånt här, utan de fick ju liksom... Ja, de var lite tagna kan jag säga det. Var det någonting som inte stämde alls? Nej, jag tror att vi kunde nog få det mesta verifierat faktiskt. Så du blev helt övertygad om att det Carina säger, det är sant, det är inte bara inbildning? Nej, jag tror att det är sant. Eller det kan inte vara på något annat vis. För att, ja, hon kan ju inte hitta på det, det går ju inte. Under tiden vi gjorde den här intervjun sitter Carina och Katrin i ett annat rum, utan teamet och utan kameran. Då händer något. Då bad Carina mig ta fram ett föremål, ett personligt föremål. Och då valde jag min kalender, min vanliga tidkalender. Vet du vad? Nej. Jag missade någonting. Vadå? Du ska få höra nu hur mycket rätt jag hade på det där. På vilket då? Jag tog hennes bok och sa att hon var barnlös. Jag sa att jag fick ordet K-I, någonting, Kira eller någonting. Jag är barnlös och jag kallas för Kina av mina syskonbarn. Får jag höra? Hon sa att hjärtat bara klappa på honom. Hon sa simhall. Jag har simtränat i många, många år. Hon såg en ganska lång man med några grånade strån i tinningarna. Hans namn består av fem bokstäver. Han heter Johan. Han älskar båtar. Han äger en vit båt. Allt det stämmer. Hon sa att hon såg ett notblad. Men vad är det då för mystiska egenskaper en kamera har som gör att Carina börjar leverera sanningar så fort den stängs av? Nej, men det är inget konstigt. Det är inget konstigt. Alltså... Det är flera mekanismer som kommer in här. Va? Det ena är det som man kallar för cold reading. Alltså att när två människor möts så kan den ena berättar saker, den andra lyssnar. Och vad som väldigt ofta händer i det mötet är att den här personen bekräftar eller motsäger genom ett hummande eller kroppsspråk eller
Du läser av den andra personens affirmation, alltså bekräftelse eller motsatsen till det, via små kommentarer eller faktiskt direkta kommentarer. Väldigt ofta så pågår det faktiskt en dialog och inte en monolog mellan den som spår, eller vad man nu ska kalla det, och den andra. Jag är inte med, så att ni vet ju inte vad som förgicks. Men hon sitter och blundar. Ja, just det, men ni var inte med, så det vet vi ju inte. Paranormala fenomen. Ja. Hälften av befolkningen tror på dem. Det kanske ger människor någon slags incitament för att leva. I så fall är det ju jättebra. Men om fenomenen verkligen existerar, det vet jag. Livet är en gåta och lösningen står på baksidan. Det tycker jag var bra sagt. Alldeles uppenbart finns det något mer där ute. Det är väl bara att öppna ögonen. Världen ser ju mer ut som en tanke än som en maskin. Var det någon som sa? Ja, men man kan säga att en sak är viktig när det gäller intresset för de här tingen, att det har ökat på senare tid, och det är massmedias roll. Massmedia har kopplat in sig i det här. Och inte minst då amerikanerna. Man får inte glömma att Amerika är ett rationellt land i många avseenden, men det är också ett av de mest religiösa länder vi har. Och det är ett av de länder som sysslar mest med sådana här fenomen. Och det sprider sig, den amerikanska kulturen sprider sig. Alltså på ett sätt är vårt land väldigt sekulariserat, mer än andra länder, som många undersökningar visar. Men vi har ju också kanske just därför också en större religiös längtan, en tomhetsupplevelse. Vi är väldigt starkt kulturellt präglade att tvivla, speciellt i Sverige. Det är fult att tro här. Att tro på sin intuitiva förmåga har likställts med att vara oansvarig på något sätt. Och du vet, det är så väldigt, finns oerhört mycket hörsägen. Väldigt många människor tror att tibetanska munkar kan sväva och meditera till exempel. Men när det kommer till kritan så är det ju aldrig någon som har sett det. Och det är ju faktiskt så att om de kunde det, då skulle vi ha sett det på CNN för länge sedan. Det kan jag försäkra er. Du är helt på det klara med. Ja. Ja, alltså man kan tro och man kan hoppas, men vad vet man?